Ny film, ny båt. Vi har en arbetsbåt som har sett sina bättre dagar för ganska många år sedan. Så den här filmen tänkte jag visa lite när det är som sagt en båt som är riktigt jävla smutsig och skitig. Hur man får bort framförallt mögel och lavar. Så vi ska använda en del klor i den här filmen och visa hur man tvättar med det. Ja, som ni ser så vi har ju lite att bita i här. Så grejerna vi ska använda idag då, det är klor som vi kommer köra. Just eftersom det är så pass mycket mögel och såna här lavar. De har ju satt sig i porerna i gelcoaten. Så då behöver vi klor för att döda de här så de släpper från porerna i gelcoaten och blir lättare att kunna skjuta bort med högtrycken. Så vi kör klor. 20% med vatten i en sån här tryckspruta. Så kommer vi gå runt och spruta på det på alla ytor och låta det verka. Sen kommer vi gå på med båtborste för att rugga upp ytan och få loss de här mögelsporerna och lavarna. Sen då när man håller på med klor, det är starkt så är det alltid bra att ha nitrilhandskar så man inte får torra händer. Och sen som sagt en ordentlig högtryck kommer vi behöva här, och eftersom den är så jädra smutsig och så mycket lavar och grejer så kommer vi behöva gå på ganska nära med en ordentlig högtryck och skjuta bort de här. Så innan vi börjar och dra på massa medel och gå runt med högtrycken här så är det alltid bra att plocka bort lite skrot från båten. Så har vi klor här bara som vi drar på. Och då börjar jag som vanligt alltid högst upp i fören och sen jobbar vi oss bakåt. Och nu eftersom det är lite soligt ute så jobbar vi lite mindre sektioner. Så då är det bara att dra på det här överallt, låta verka och sen gå på med borsten och rugga upp. Ja, var klar efter typ 3-4 timmars tvättande. Så nu är det bara att njuta av resultatet.